Hej! Hallå! Hallå, hej eller? Tja! Hej! Så länge får man stå sådär, ja. Ja. Yes. Vem är det som har ställt sin gitarr framför oss? Ja, Alicia heter jag. 16 år gammal. Kommer från Vesne. Kanske inte säger så mycket. Utanför Borås. Varför söker du till Idol då? Jag ser det här som en möjlighet för Idol att ge mig en möjlighet att komma ut i musikbranschen. Jag skriver mycket eget, så att jag vill kunna komma ut med min egen musik och kunna beröra människor med, ja, med min musik liksom. Hur gammal var du? 16. Ja. Okay. Yes. Det är det här lilla... Du är ivrig. Ja. Det är så kul att man ska direkt när jag kan och får, då kommer jag. Precis. Ja. Är det egenskriven låt du ska framföra nu? Tyvärr inte, för jag har den på piano. Så tyvärr blir det inte det. Men det blir Ain't No Sunshine, tänkte jag köra. Okay. Ain't No Sunshine. Cool. Nice. Ja, det är så fin en låt. Varsågod. Ja, tack så mycket. Ain't no sunshine when she now warm and she's away. Ain't no sunshine when she's gone, and she's always gone too long. And anytime she goes away, I wonder this time where she's gone. Wonder if she's going to stay. Ain't no sunshine when she's gone, and this house just ain't a home. Anytime she goes away, and I know. And hey, I leave your thing alone, but ain't no sunshine when she's gone. Darkness every day, and ain't no sunshine when she's gone, and this house just ain't no home. And anytime she goes away, and anytime she goes away, and anytime she goes away, Den goda smaken och sluta precis där, för den här låten kan bli ganska lång annars, för du är ju så jävla bra. Tack så mycket. Tack. Bra. Det här, nu visar du upp en liten grej som vi pratar om i många andra. Mm. Att de kan vara hur duktiga de vill, måste också ha den här lilla artistiska ämnet. Mm. Som gör att skivbolagen blir tokiga och sånt. Ja. Det är inte dumt att ha. Mm. Men vi hade en kille i samma ålder som dig, jämngammal med dig. Mm. Och vi fyra var helt övertygade om att han kommer hålla på med musik. Mm. Och jag får samma känsla av från dig. Men vad kul. Men samtidigt så plötsligt så dyker också den här tanken upp. Alicia kommer stå där på den stora scenen på Oscarsteatern i slutaudition. Mm. Vi har väldigt många starka, tongivande tjejer med. Mm. Och Alicias chans att försvinna i mängden. Den är rätt hög, skulle jag säga. Mm. Jag är ju lite så här, när man suttit ganska länge, att man kan ju växa det här konceptet. Mm. Kan ta ifrån sig gitarren, ställa ifrån den, skita i pianot. Brösta fram sig och tänka så här, shit, på slutaudition så ska jag övertyga Nicky med det hon säger. Absolut. Och det skulle vara min stor glädje om du kunde göra det och de andra röstar ja, precis som jag kommer att göra, för jag säger ja. Men vad säger du då, Alex? Jag säger så här. Ja. Tack. Jag tycker så här att... jag tycker det var väldigt bra att du tog upp det där exemplet med den där unga hen. Mm. Så då tycker inte jag att det är mer än rätt att den här tjejen som faktiskt är mer musikalisk än den unga hen, att hon går vidare till slutaudition. Titta vad som så händer. Det blir jag tror ni gör så rätt. Jag tror ni gör så och rätt. Jag håller ju med, Kirsti. Yeah. Där ser du. Bra. Varsågod. Tack så jäkla mycket.